doktorander och de andra är doktorerade forskare. Det är många olika yrkesgrupper. Vi har allt ifrån läkare, tandläkare, sjukgymnaster, arbetsterapeuter till pedagoger och språkvetare. Så det är en salig blandning av olika människor. Ortopedingenjörer har vi också. Ja, vi samarbetar med många människor i många olika länder, som ni kan se lite grann på den här bilden. Det innebär också att när vi pratar om det här så är det definitivt inte bara jag som har sysslat med det här, utan det är något som vi har gjort tillsammans i den här gruppen. Den forskning vi gör handlar mycket om vardagsfungerande och vad är det som gör att folk fungerar i vardagen. Och då har vi valt att säga att man fungerar om man är delaktig, alltså att man finns i många olika situationer i vardagen och man är aktivt engagerad när man är där. Ja, vi har i ena änden har vi studier kring små barn med cancer och hur de fungerar utanför hemmet framför allt. Vi vet att små barn med cancer ofta har svårt att komma till förskolan och vara kvar i förskolan. Ibland inte för att de inte kan av sjukdomsskäl, utan mer därför att man inte vill ta emot dem från förskolan. De behöver sova med. De kan ha epileptiska anfall. De kanske sondas med en knapp på magen. Och då vill inte förskollärarna ta emot det. Vi kan se sånt som att barnen inte längre har någon krok kvar. Och ingen bild. Det är som om de inte finns. Så det finns massor med problem som handlar om hur kan vi hjälpa de barnen. I andra änden har vi unga vuxna med Aspergers syndrom som går på universitet. Och då kan vi se att det stöd de får är väldigt riktat till att de har problem med sina studier. Så det kan de få stöd med. Men de kan inte få stöd för att städa eller betala räkningar. Vilket de ofta har mycket större problem med att planera och få att fungera än att förstå själva studierna. Så att det finns väldigt många aspekter på det här. Och många av dem är inte relaterade till att man har en viss funktionsnedsättning. Och därför tycker vi heller inte att vi vill säga att vi jobbar med en speciell grupp. Alla barn och ungdomar har behov av särskilt stöd, oavsett anledning, är intressant. Har ni sett ICF allihop? Vet ni vad det är för någonting? ICF betyder internationell klassifikation av fungerande funktionshinder och hälsa. Och då har man... Nu ska vi se om jag klarar att peka med den här. Där. Man har någon typ av sjukdom eller någon typ av funktionsnedsättning eller vad det är som påverkar hur man fungerar. Och fungerande kan det vara att man har problem med kroppen och kroppens fungerande, att utföra aktiviteter eller vara delaktig. Och det hänger också ihop med hur miljön ser ut och vem man är. Kön, ålder, vilken kultur man lever i och sådana saker. Och som ni ser går det pilar mellan alla de här i alla riktningar. Och det innebär att man tycker att allting hänger ihop på något sätt. Och det här har man kommit överens om mellan alla jordens länder. Så det här är någonting som används av WHO i alla länder. Däremot är man inte överens om vad det här är. Och därför finns det inte med när man sen försöker beskriva människor fungerande med hjälp av en klassifikation. Då finns inte det här med. Man kommer inte överens om könsroller till exempel mellan olika länder. Man kommer inte överens om hur man ska prata om personers intressen. Alltså sånt som är väldigt beroende på kultur och politik. Och därför har man tagit bort det. Sen har man inte lyckats hålla isär de här två sakerna, aktivitet och delaktighet. Det kommer vi prata mycket om. Så i klassifikationen så tittar man på kroppen. Man tittar på aktivitet, delaktighet och miljö. Vi använder det här väldigt mycket och varit med och tagit fram det här och fortsätter att arbeta med det här. Vi kan väl säga att vi har ungefär någonstans mellan 30 och 40 forskningsprojekt för tillfället i våran forskargrupp. Den här finns bara på engelska. Jag försökte peta mig och översätta den till svenska, men det blev så dåligt så jag gav upp. Det blev bara rörigt. Vi pratar om delaktighet här. Här står det delaktighet. Och delaktighet har två komponenter.
En sak handlar om att vara närvarande. Och det låter väldigt enkelt kanske, men jag vet inte hur enkelt det är egentligen. Men har ni tänkt på det? Finns barn eller vuxna med funktionshinder i samma aktiviteter som andra människor? Hur ofta ser man att de här personerna dyker upp i till exempel spela fotboll med andra barn? Eller som vuxna att gå på teater? Inte i en egen liten teater, utan gå på samma teater som alla andra människor i samma tillfälle. Det är alltid frågan om att vara där. Att delta kort och gott, att vara där. Och det exemplet jag gav för kring barn på förskolan, då är det faktiskt att de är inte där. Många barn med, som behandlas för cancer och kanske blir sjuka när de är 2 år, de är inte färdigbehandlade förrän de är 6-7 år. Och då har de inte alls varit på förskolan. Eller de har varit där väldigt lite. Och att inte gå på förskolan när alla andra barn är där gör att man nästan inte har någon att leka med eller vara med. Vad innebär det för fungerande när man är 7 år? Ja, det kanske blir svårare att komma till skolan och då för första gången träffa kompisar som har umgåtts i 5 år. Så att vara där är en väldigt viktig del. Och är man inte där, då kan man heller inte vara engagerad eller involverad. Så att vara där är nödvändigt för att kunna vara involverad. För det är inte så att bara för att man är där så är man aktiv i den situationen man finns i. Så det är en annan aspekt och det kräver andra saker. Och sen säger vi då att hur delaktig man är, det beror på en massa saker i personen. En sak är aktivitetskompetens. Och aktivitetskompetens är hur bra man utför olika handlingar. Och det kan man säga, det är vad AKK handlar om. AKK innebär att man säger saker på ett annat sätt än med talat språk. Eller hur? Och då kan man vara mer eller mindre skicklig på det här. Och det här tror jag ni ska tänka mycket på idag. För grundfrågan är det säkert att man blir mer delaktig bara för att man är bättre på att använda symbol? Eller räcker inte det? Så det är en grundfråga. Sen är det också så att vad vi ser faktiskt som är mycket viktigare än det här för hur man fungerar, det är det som står som sense of self eller självkänsla. Personer som tror på sig själva, som tar många initiativ, som står på sig och är envisa, klarar sig mycket bättre än de som tar få initiativ, som är passiva och inte tar för sin situation. Och det är mycket viktigare, troligtvis, än symbolanvändarna. Jag är lite provokativ, och det är meningen. Men ni ska fundera på vad AKK är till för och vad ni egentligen handlar om. Vi ser väldigt tydligt, om vi tar ett förskoleexempel igen, så tittar vi nu på barn i behov av särskilt stöd som går i förskola. Och då ser vi att barn som är högt engagerade i aktiviteter, alltså som gärna är med och tar för sig aktiviteter, men som har beteendeproblem, som är hyperaktiva eller som slår andra till exempel, de får väldigt mycket stöd av personalen. Det ökar sannolikheten att man får stöd av personalen. Men om man är lågt engagerad, man är där men man deltar egentligen inte i aktiviteterna, det minskar chansen att man får stöd. Alltså med andra ord, personal på förskolan har svårt att se barn som inte tar för sig. Ja, det är inte bara det att de, alltså det är det som är konstigt. Tittar vi på odds ratio som det heter på fackspråk. Alltså vad ökar och minskar sannolikheten att någonting händer? Kan man säga att jag är ett barn som är lågt engagerat. Det minskar sannolikheten för att andra ska bry sig om barnen. Så engagemang, som det står här, det handlar inte bara om att det är så att det påverkar barnet. Det påverkar också alla runt omkring. Barn som är högt engagerade, de bjuder in sin omgivning. Eller vuxna som är intresserade och engagerade i någonting de gör, det bjuder in andra till att ägna sig åt dem. Så det viktiga med engagemang är inte bara att det hjälper barnet eller personen att lära sig saker att fungera, utan det bjuder också in i omgivningen. Och det här är en annan viktig sak då. Hur
påverkas man som en person i omgivningen av en person som använder AKK eller någonting annat? Vilka personer gillar vi att umgås med? Vilka tycker vi inte om att umgås med? Vilka undviker vi? Återigen, tittar vi på barn i förskolan ser vi att barn som är jobbiga undviker personalen över tid. Följer vi barnen under några år så kommer personalen att ägna mindre och mindre tid åt barn som de upplever som jobbiga, osmakliga, tråkiga. Det är inget konstigt med det, det är fullständigt naturligt. Om ni går på fest, går ni då till en, kollar du ut någon människa och säger det där verkar vara en riktigt torr och tråkig människa, honom ska jag prata med hela kvällen. Eller väljer ni att gå till någon som verkar trevlig? Fullständigt naturligt. Men som lärare eller som personal får man inte agera så. Men man gör det. Och det är väldigt naturligt. Okej. Så det här handlar då om vad personen tar med sig in. Och folk som tror att de kan påverka och är aktiva kommer att fungera bättre. Så det är självklart så att man väljer själv. Det är inte så att man har delaktighetsproblem därför att man inte vill spela schack. Om man inte gillar schack. Eller hur? Då är man klok om man struntar i schack. Så ni måste också tänka på att människor, även om de har någon typ av funktionshinder, måste få välja saker i livet. Och då menar jag inte att man ska fråga, vill du göra det eller det? Utan de ska få stöd i att navigera så att de själva kan ta initiativ till att göra sånt som de gillar. Men också undvika sånt som de inte gillar. Och det är frågan, lär vi ut det? Lär vi ut hur man säger nej? Nej, det vill jag inte. Tycker jag är tråkigt. Jag vill inte vara med dig. Okej. Och då ser ni att det finns verb här. Aktivitetskompetens handlar om att lära sig och att agera. Det här handlar om att uppleva och engagera sig. Eller att lyda och välja. Och då ser ni att runt här finns det någonting som vi kallar kontext. Och sen finns miljö utanför. Och vad är skillnaden? Jo, kontexten är det direkta mötet mellan en individ och omgivningen. Och det konstruerar man delvis själva. Nu så det är inte fullsatt. Okay. Då är det så att en del av er har valt att sitta långt fram. Har valt att sitta långt bak. Om man tittar på er som sitter långt bak. Är ni baksittare? Brukar ni sitta långt bak när ni går på såna här tillställningar? En del nickar och andra skakar på huvudet. Och då kan man tänka sig att en del av baksittarna sitter långt bak därför att jag har ett möte att passa, jag måste gå efter halva tiden. Och sitter man bak så kan man gå utan att man stör andra. Eller så tänker man att nu är det så att jag studerar och jag var tvungen att gå på den här föreläsningen. Men sitter jag långt bak så kan jag pyssla lite med mobilen istället för att lyssna. Okej. Okay. Är man då delaktig i samma aktivitet eller inte? Eller är det bara att man råkar sitta på samma ställe? En del lyssnar, andra ägnar sig åt mobilen. Okej. Okay. Så kontexten är delvis skapad av personen själv. Och det är såklart så att personer som är bra på att skapa sin egen kontext, de kommer att må bättre än de som inte är bra på att skapa sin egen kontext. Så glöm aldrig bort det att människor är med och skapar sin omgivning. Och det ska vi uppmuntra och stödja och utveckla. Sen är det såklart beroende av den faktiska miljön som finns runt omkring. Alltså att miljön påverkar kontexten precis som personen gör det. Alltså miljön är gjord här så att man... Det är en gradängsal eller vad det heter. Det lutar lite grann uppåt så man ska kunna se bra även om man sitter långt bak. Eller hur? Så miljön kommer också påverka vad man gör och vad man inte gör. Okej, okay. Så det här är vad vi försöker jobba med. Det
Det här är vad vi ska åstadkomma och det här är vad vi kan ändra. Vi kan ändra eller hjälpa folk att lära sig saker, och vi kan ändra kontexten och vi kan ändra miljön. Och därför blir det vad vi har att bolla med när vi ska göra någonting åt situationen för människor. Och då kan vi prata om delaktighet som ett generellt begrepp för människor som behöver AK, eller för alla människor egentligen. Börjar vi på individnivån så kan vi då titta på vara där. Är personen där? Vilka aktiviteter? Hur ofta? Hur länge? Hur varierade är aktiviteterna? Vi kan titta på om de är där. Upplever de en känsla av tillhörighet? Är de engagerade? Är de fokuserade? Samspelar de? Och vi kan titta på vad har de för färdigheter? Vilken självkänsla har de? Vad gillar de? Finns närmiljön? Är den tillgänglig? Är den anpassad? Är den acceptabel? Och det är sånt som vi kan fråga folk eller titta på. Alltså vi vet till exempel att det är en sak att en miljö finns, det är en annan sak att den är tillgänglig. Vi gör en studie nu till exempel eller där vi involverar en massa barn och ungdomar med funktionshinder i Uganda och Sydafrika. Och då kan vi säga att ja, det finns stödinsatser för de barnen. Men det finns i städerna. Bor man på landet så kanske det är säg 4-5 mil till ett ställe där det finns stöd och service. Har man då ingen bil, då måste man gå dit. Och då kan vi se att en av de största problemen eller förklaringarna till att de här barnen inte använder service, det är att de inte tar sig dit. Alltså transporter är jätteviktigt för att förbättra deras situation. Annars spelar det ingen roll att service finns. Kan man inte ta sig dit har ingen betydelse. Okej. Sen kan vi också titta på det här. Det här handlar ju direkt om er som är professionella i branschen. Om vi tittar på när fattar man beslut om vad man gör för personer med funktionshinder. Vilka var närvarar vid beslutet? Det kan vara till exempel så att när man ska träffa en familj, anhöriga till en vuxen brukare och brukaren själv, så har man ett förmöte där alla professionella träffas och diskuterar vad man ska ta upp. Och sen diskuterar de olika åtgärder och så bestämmer de vilken åtgärd de tror är bäst. Och sen när de träffar brukaren och de anhöriga så berättar de bara det alternativ som de själva har kommit fram till innan. Och då kan egentligen brukaren bara säga ja och nej till det alternativ de har presenterat. Men vad de inte har gjort är att de inte har pratat om de olika alternativen. För det gjorde man innan man träffade brukaren. Och då kan man säga att nej, de närvarar inte beslut. Det beslutet är fattat innan brukaren träffar de professionella. Okej? Om brukaren är där, eller familjen, har de då möjligheter att vara aktiva? Frågar man om dem om deras åsikt? Använder man kartläggningsinstrument där personen själv får kartlägga och tala om saker? Vem bestämmer målet när man sitter där? Och det såklart har att göra med vad är det här för personer? Vilka upplevelser och vilken kunskap har personerna, men också de professionella? Vilka rutiner finns, vad dokumenterar man och vilken kunskap har man som professionell? Det kan vi ändra. Alltså som ett exempel, jag hörde igår om en studie där man har tittat på personer med lindrig utvecklingsstörning, vuxna, i Sverige. Och så ser man vad händer när de har gått ut särskolan. Och då är det ungefär någonstans mellan 35-40% som går över till daglig verksamhet. 25% skaffar sig ett betalt jobb. Eller får ett betalt jobb. Nu kommer det roliga. Vilka tror ni det är? Ja, om ni tänker er låg socialgrupp. Alltså föräldrar med låg utbildning
och som kanske själva har lite problem. Vi tänker oss mer högutbildade föräldrar som inte har egna problem. Vilkas barn är det som hamnar i daglig verksamhet? Vilka får ett betalt jobb? Gissningar, vad säger ni? Höginkomsttagare får betalt jobb. Nej, tvärtom. Spännande, va? Då tror jag det är så här. Att föräldrar med hög inkomst, de kan använda stödsystem. De vet hur man gör. Och då pratar de väldigt tidigt med folk runt omkring. Och med de professionella. Och de professionella talar om alla alternativ. Och föräldrarna kanske nappar på daglig verksamhet för de är trygga med att barnen får någonting. Föräldrar som är låg inkomst, som själva inte har någon utbildning, de jobbar ofta på ställen där man inte behöver så mycket utbildning. Och därför kommer de också oftare att hitta ett jobb på sina barn. Och det här, jag tycker det är jätteintressant, för det visar någonting som vi liksom inte riktigt har tänkt på när vi gör stödsystemen. Stödsystemen kräver att vi är väldigt duktiga på att använda dem, åtminstone i Sverige. Är man inte bra på att ta för sig så får man inte ut någonting av det. Och där passar de högutbildade bättre än lågutbildade. Okej. Okay. Och det här är förvånansvärt. Vi ser samma sak när vi tittar i våra studier på ungdomar med lindrig utvecklingsstörning. Att ungdomar som har välutbildade föräldrar använder systemen mycket mer än ungdomar som har föräldrar med lägre utbildning. Okej, okay. Och sen kan vi titta på samhället. Deltar personen i till exempel politisk verksamhet? Om de är där, är de då aktiva? Och vad krävs av personen själv och andra för att det här ska fungera? Så på alla nivåer kan vi prata om delaktighet som att vara där och vara engagerad. Och att vara närvara, det är väldigt relaterat till konventionen om barns rättigheter och konventionen om rättigheter för personer med funktionshinder, CRPD. Men kan man lagstifta om att vara engagerad? Nej. Så vi kan lagstifta om det här. Vi kan säga att de här barnen ska gå i samma skola som alla andra. Det ska finnas daglig verksamhet för vuxna. Men vi kan inte lagstifta om att om du inte är engagerad så åker du ut. Så den här delen bygger hela det här med inklusion, integrering och sådana saker på det viset att man kan lagstifta om skolor och om daglig verksamhet och vad det är. Men hur involverade folk när de är med där, det kan man inte lagstifta om. Utan då kommer vi in på det här med aktivitetskompetens, självkänsla, preferenser och sådana saker. Och anpassning av miljön och acceptans i miljön. Det är inte intressant att anpassa en miljö om folk inte är där. Vi kan bara göra anpassning först när människan är där, inte innan. Vad är länken mellan de här då? Jo, det är tid. Det här är det viktigaste begreppet ni har att röra med. Det är tid. Tid i miljön. Vad kan vi då se om till exempel det jag sa om barn med cancer? Ja, de tillbringar i stort sett ingen tid i förskolan. Vad har det för följder för dem längre fram? Vi har ett annat projekt nu där vi tittar på barn som har gastrostomi. Vet ni vad det är? Knapp på magen. De får mat genom en sond direkt in i magen. Och så tittar vi på, då kan man tänka sig, vad kan det handla om? Vi kan titta på näringstillförsel. Får de så mycket näring som de behöver genom sin sond? Det finns det jättemycket skrivet om i journalerna. Frågar vi istället, kan de äta med munnen? Så finns det också ganska mycket skrivet. Och då står de att ja, även om de har haft gastrostomi i sig 10 år, så ska man se till att man håller igång munnen, att de tuggar lite, att de
känna lite smaker och sånt, för det är viktigt för att fungera inte stort. Men det står i stort sett ingenting om måltider. Om ni tänker att de bor hemma så äter man tillsammans, kanske åtminstone frukost och middag. Lunch äter man kanske i skolan eller på förskolan eller på jobbet. Är de här individerna med när man äter frukost? Nej, väldigt sällan. I många familjer är de inte med. Därför att man först ser till att den här personen, man kanske gör kontrakturprofylax, man byter blöjor om det behövs. Man klär på personen. Man ger dem mat genom sonden och sen skickar man dem med färdtjänst till skolan. Sen sätter sig familjen och äter frukost. Det innebär att 5 dagar i veckan så är det här barnet inte med. Det kan också vara så att när man ska ha släktmiddag så blir det för bökigt att både ta hand om barnet i samband med middagen och att vara värd för hela släkten. Så då passar man på att ha släktmiddag när barnet är på avlastning. Det är inga konstigheter, men det kan leda till att barnet faktiskt inte är synligt i släkten. Förstår ni? Och då har vi också ett närvaroproblem. Är barnet där eller inte? Och hur länge är de där och i vilka situationer? Eller är de vuxna? Och då kommer vi in på tidig aktivitet. Hur ofta, hur länge och vilken variation finns det? Och vi kan tänka oss hur engagerad är individen i den här situationen? Sitter de passivt med eller de aktiva engagerade i det här? Så tid är extremt viktigt att ni funderar i förhållande till det ni gör. Vare sig ni är föräldrar eller är brukare själva eller vad ni är. Ett exempel. Sparkstöda språk ska det stå. Barn med typiskt fungerande har exponerats för talat språk cirka 1 år innan de förväntas svara. Det är självklart att man pratar med barn även om de inte svarar. För de fyller 1 år, eller hur? Har ni någonsin hört någon säga till föräldrar och så vet du att det är ingen idé att du pratar till barnet förrän de börjar prata själv med? Eller? Däremot är det inte alls omöjligt att man har någon säga nej, men det är ingen idé att teckna till honom. Man använder inga tecken. Eller? Eller det är ingen idé att börja med grafiska symboler för de begriper han inte. Men vi säger inte det är ingen idé att tala till honom för han talar inte själv. Eller? Barnen förväntas ha ett utvecklat språk kring 9-12 års ålder efter att ha exponerats för talat språk cirka 36 500 vakna timmar. Okej? Okay. Om ett barn som behöver AKK erhåller språkträning 30 minuter 2 gånger per vecka tar det barnet ungefär, ja, nu står inte det med det, men jag tror det tog 207 år eller någonting att få samma mängd exponering. Alltså barnen ska hålla på i 207 år. Förstår ni? Ja, och det innebär att vi kan ju inte få ett barn delaktigt genom språkträning 2 gånger i veckan. Eller? Om vi inte ska vänta till och med 207 år. Och det är lite lång tid. Eller? Så tid är extremt viktigt och ni måste tänka jättemycket i tidstermer. Så varför är då engagemang viktigt som utfall av AKK-åtgärder? Att vara där innebär inte automatiskt att man är involverad. Människor kan fokusera sin uppmärksamhet på olika delar av samma aktivitet, baksittare och framsittare. Men beroende på funktionsnedsättning och hur det påverkar hur uppmärksamhet fördelas. Engagemang är en jättestark prediktor både för lärande och välbefinnande. Och känsla av kontroll, att man har kontroll över en situation, hänger jättemycket ihop med engagemang. Så engagemang är verkligen någonting som är viktigt. Både för att lära sig och för att bli en del av ett sammanhang och för att påverka vilka sammanhang man är. Det här är en studie som vi håller på med.
som ni ser, det är två olika kvinnor. Den här kvinnan, hon amputerades för 30 år sedan, ett ben i höften. Hon går nu med en benprotes. Okej? Den här kvinnan har inga problem att gå alls. Och sen har vi mätt då. Vi gör det här nu likadant på en massa barn. Vi mäter blodflöden i hjärnan. Och då kan man säga att det kan vi göra när vi sätter på dem en liten burk med, som plockar upp infraröda strålar och sen sänds det till en dator. Så vi kan liksom, folk kan röra sig runt och så kan vi se vilka delar av hjärnan de använder. Väldigt ytligt, men i alla fall. Vad som är intressant här är att den här kvinnan, hon kan fortfarande inte gå utan att lägga krut på och tänka på det. Okej? Okay? Så om man ber henne gå och sortera nycklar samtidigt har hon jättesvårt. Eller om man ber henne gå och lära sig en ramsa utantill så är det jättesvårt. Sitter hon ner så är det inget problem. Sen har hon fått en elektronisk protes. Och det är så att den här forskningen delvis bekostas av folk som gör sådana proteser. Och de kostar jättemycket. Det är någonstans mellan 500 000 och 1 000 000 för en protes. Okej? Okay? Så det är inte så många som har fått dem än. Men det intressanta med den här kvinnan var att när hon fick den här protesen så tog det ungefär 2 veckor. Och sen ser vi inte längre att hon aktiverar den här delen. Hon kan alltså gå automatiskt. Och det intressanta då är, som vi tyvärr inte, liksom, det är bara anekdoter som hon har sagt. Vi har bara tittat på hjärnan. Men det är att hon säger saker som att, ja, det är så konstigt, jag har aldrig tänkt på hur vackert vi bor för. Eller, ja, nu går jag och min man och pratar när vi tar promenader. Och det vet ni, en promenad ihop med någon är väldigt mycket tillfälle att prata. Eller hur? Men hon har aldrig kunnat göra det för hon klarar inte av det. Och det här tror jag är någonting som gäller många typer, inte bara av funktionsnedsättningar, utan också att man inte kan ett språk till exempel. Att man måste lägga krut på att fundera på vad man gör så mycket att man inte kan uppleva det andra upplever i samma situation. Och då är det en viktig fråga såklart. Ja, hur ofta och hur mycket måste jag använda AKK? Innan det blir så automatiskt att jag inte behöver tänka på att använda AKK. Om jag måste medvetet leta efter symboler. Om jag medvetet måste fundera på hur jag ska kombinera symboler. Då tar det kraft från att vara social med andra i en viss situation. Och då är vi tillbaka till exponering. Ska AKK fungera riktigt bra i förhållande till delaktighet, då måste det finnas där jämnt. Så att man så fort som möjligt kan använda det alldeles automatiskt utan att tänka på det. Och då kanske inte alltid det svåraste är hur man får personen, brukaren eller vad man vill kalla det, att använda AKK. Utan hur får man alla runt omkring att använda. Om de runt omkring inte använder tecken när de pratar med varann utan bara när de pratar med brukaren. Då får inte brukaren en teckenmiljö på samma sätt som det lilla barnet får en talande miljö. Och då blir exponeringstiden längre. Hänger ni med? Och det här kanske är ett av de största pedagogiska problem vi har tycker jag. Hur får man andra att använda tecken eller symboler eller vad det är för. Okej, okay. Ber om ursäkt med detta på engelska igen, men vad vi har kollat i en alldeles ny studie, det är hur mycket, vilka mått finns för att man ska hjälpa folk för att kunna titta på det här med att vara där, attendance, hur involverad man är, involvement och så vidare. Och sen har vi gått igenom en väldig massa studier. Totalt så hittade vi då, efter att ha gått igenom en väldig massa mått, så hittade vi 51 mått på delaktighet som används i minst 2 artiklar. Då har vi gått igenom flera 1 000 artiklar. Och alla de här 51 måtten säger att vi
mäter delaktighet. Men tittar vi på det här så ser vi att 21 mått frågar om närvaro, är personen där? 10 mått frågar om, är personen engagerad? De övriga handlar om, hur duktig är personen på att använda färdigheter? Hur de självkänsla har de? Vad gillar de? Och miljön. Så vi har väldigt få mått för delaktighet. Och då tänker ni kanske, vad ska man med mått till? Ja, lite grann kan man ju mäta med dem såklart. En termometer eller vad man vill. Men det är de ofta ganska dåliga på, de flesta mått vi har. Men det är ett bra diskussionsunderlag. Och det är bra att få folk att tänka delaktighet. I en annan studie har vi tittat på studier där man har försökt öka personers delaktighet på något sätt. Och då ser ni här, vi hittade 2257 studier. Och sen har vi sorterat bort 974 för att det var bara kopior på andra grejer. Vi, några var äldre, det var inte många. Och sen har ni då sådana som av andra skäl blir bortsorterade. Sen visar det sig att en del egentligen inte handlar om det här när vi tittar på abstracts, alltså korta sammanfattningar och titlar. Till slut fick vi 110 studier, sen åkte 81 bort i alla fall därför att de handlade om något annat. Och sen tittade vi igenom 29 studier och då såg vi att en del var för dålig kvalitet på. Så totalt hittade vi 7 studier när vi försökte hitta alla studier i hela världen som handlar om, kan vi öka personens delaktighet genom att göra en intervention? Alltså det finns nästan inte. Tre hade delaktighet som viktigaste mål. Vi hittade att det kan påverka. Men studier som endast fokuserar på att ändra kroppen eller träna enskilda färdigheter påverkade inte delaktighet. Alltså vi kan inte säga att folk med nödvändighet blir delaktiga för att vi lär dem att använda AKK. Jag säger inte att de inte att det inte hjälper dem. Jag säger bara att det finns inte bevisat. Därför att när man som proffs jobbar med det här så brukar man ofta säga att ja, men han använder fler symboler nu. Han kan fler symboler nu. Men tittar man på, ser den sociala situationen annorlunda ut? Det är en annan fråga. Så är det egentligen man kartlägger. Är det kommunikativ kapacitet, kommunikativt utförande eller är det delaktighet? Och då ska jag vilja säga att det här är vad man vanligtvis tittar på. Man jämför med normalutveckling eller eller tittar man på hur väl personen klarar att utföra en färdighet. Använder personen tecken eller bilder? Men frågar man, är personen mer delaktig? Det är en annan fråga. Det blir lite krångligt, men det är egentligen inte så krångligt. Det här handlar om hur mycket hänger egentligen om man använder symboler ihop med om man är mer delaktig. Om ni tänker er att man tittar på kroppen. För att använda en symboltavla, det är uppgiften. Peka på en grafisk symbol. Vad behöver man då klara? Man behöver kunna peka. Eller ögonpeka. Eller? Man behöver kunna välja kognitivt i huvudet på något sätt vad man vill titta på. Och så gör man det här. Men man skulle också kunna teckna. Och då måste jag titta på hur händerna fungerar. Jag måste välja tecken. Och då tecknar jag. Då använder jag inte längre symbolen. Eller jag kan tala. Och då tittar jag på hur munnen fungerar och hur man använder den. Och alla de här uppgifterna kan ge samma effekt på involvering i en livssituation. Eller? Det finns många sätt att göra samma sak. Och det är jätteviktigt också att tänka på. Är AKK det bästa alternativet här? Tittar vi på människor som använder mycket AKK och gör det bra. Då ser vi att de använder sällan AKK när de träffar någon på stan och säger tja, hur är det? Det tar för lång tid.
Alltså i snabba sociala situationer passar det inte att använda AKK. Eller? Däremot om man träffar någon som känner mig väl så kan vi tillsammans, därför att den personen kan anpassa sitt sätt att fråga och svara till min symbolbräda. Så att en längre diskussion om ett viktigt ämne kan det passa jättebra för. Om jag är jätteförbannad. Jag hade igår en konferens, och där jag hörde om den andra studien också. Och en av de sakerna som vi håller på med nu är att titta på hur är det att vara barn i en familj där mamma och pappa är dövblinda. Och en av de sakerna vi kom in på det var att om en part i familjen, mamma eller pappa, inte är dövblind och den andra är det. Så visade det sig att så fort det blir mörkt så pratar man nästan bara med den som inte använder tecken. Alltså om barnet hade något viktigt att säga när de låg i sängen redan och sov, så ville de inte prata med den dövblinda personen för då skulle de tända lampan. Annars ser de överhuvudtaget inte vad som sägs. Men den andra parten behövde inte det. Och då kände sig den parten som är dövblind utestängd. Det var jättesvårt att lösa konflikter mellan barn och föräldrar när föräldern var jätteförbannad, den som använder tecken. Och man skriker och viftar åt varandra, man springer runt i rummet. Om man inte ser personen väl och är ganska still, då har man inte en chans i världen att följa tecken. Så konflikter var svåra att hantera på grund av det här. Och i sådana situationer så blir det svårt. Förstår ni? När passar AKK bättre? När är det svårare? Det är också en fråga. Det är ingenting som man använder jämt. Precis som vi ibland hellre pekar eller att man tar tag i ungarna kanske ibland mer och håller tyst är bättre än att skrika åt dem. Eller? När jag pratar med föräldrar brukar jag säga att det är bättre att ta tag i ungen innan den blir så förbannad att ni ruskar dem och klämmer dem. Och ofta skulle man, om man har tagit tag i dem och tittat dem i ögonen 5 minuter tidigare, så hade man kunnat undvika det här att man skakar dem och skriker åt dem. Okej? Okay? Det här kan också innebära att man behöver prata med människor om det här. Alltså, till exempel att man, om en förälder säger till mig att mitt barn kan inte prata. Då kanske jag säger så här. Vad menar du? Är problemet att barnet inte kan prata eller att barnet har svårt att kommunicera? Varför ställer jag den frågan? Jo, om föräldern säger mitt barn har svårt att prata och håller fast vid det, då finns det bara en sak jag kan jobba med som professionell. Och lära barnet att prata. Om jag däremot föräldern jag ställer frågan säger ja, jag förstår väl att det är kommunicera jag menar. Då har jag massor med olika alternativ. Och då finns det mycket mer jag kan göra. Så att det är viktigt att hålla isär form och funktion. Funktion är vad man ska ha det till. Formen det är till exempel att tala, använda bild. Eller använda tecken. Så tänk mycket på funktion. För då har ni mycket mer ni kan göra. Det här blev så komplicerat ut. Vi ska inte gå in så mycket på det. Men det här är från en studie i Taiwan. Där man har tittat på barn och ungdomar. Som har olika typer av funktionshinder. Och sen har man frågat om en massa aktiviteter hemma och i samhället och i skolan och också en typ av samhällsaktiviteter. Och sen tittar man på, ju längre ner desto mindre problem är det. Och så har man ställt två frågor. Kan du göra det här självständigt och hur ofta gör du det här? Och ju högre desto mer problem har man. Och då kan det vara ett gap här. Man klarar att göra det ganska självständigt men man gör det väldigt sällan. Okej? Okay? Och det intressanta här är att barn som har, eller ungdomar som har lindriga funktionshinder oftare har en delaktighetsinskränkning än de med grava. Därför att de är i fler situationer. Så vad jag vill betona här också att även människor som talar till en del
kan behöva stöd och hjälp därför att de i ganska många situationer, framförallt utanför hemmet, så sällan är i dem att de har inte lärt sig att navigera bra i. Så de behöver det oftare. Vi är tillbaka till tid. Vad tittar vi på då? Det här är från en studie där vi har gått igenom en massa... Hur många är specialpedagoger här? Upp med handen, får se. Nu ska ni lyssna lite extra noga nu. För nu har vi, det här handlar om specialpedagoger. Det är mål som specialpedagoger har sagt för personer som behöver AKK. Och så har vi sett på, vad handlar det här målet om? Handlar det om att göra om kroppen? Nej, aldrig. Handlar det om att använda kroppen? Jag har 22 mål. Handlar det om aktivitet eller delaktighet? Jag har 469 mål. Handlar det om att göra om miljön? 154 mål. Om vi sen delar upp det lite mer, så kan vi se att de flesta målen egentligen handlar om att lära sig saker i skolan. Med mer färdigheter egentligen. Men det finns väldigt få mål som handlar om att bli mer delaktig i skolan. I den meningen att man umgås med folk eller är mer delaktig i en situation. Det finns nästan inga mål om det. Det är nästan alltid färdighetsmål. Att man lär barnet färdigheter. Det behöver inte vara så för er. Ni får inte ta åt det personligen. Det här är gjort på en stor grupp. Hänger ni med? Så ser det för vad det är. Var en av er, ni får själva ta ansvar för hur ni jobbar. Men ni kanske behöver fundera på om ni tittar på att lära barn färdigheter eller om ni också lägger in mål som handlar om mer delaktighet. Ser ni här? Det här är att utföra kommunikativa handlingar. Det här är att förflytta sig, ta hand om sig själv, ta hand om hemmet. Alltså klart, en del av den här är svår. Den där är svår att jobba med i skolan såklart. Interpersonella relationer och att umgås med folk. Att klara av skola, fritid och så vidare. Att vara en aktiv samhällsmedborgare. Det finns väldigt få mål som handlar om det. Det här är någonting som vi nu har börjat jobba med. Något som heter CSICY. Det är på engelska det också. Men kommunikativt stödinventering. Och det här är då de avsnitt som finns. Ni kan bara läsa lite grann så ser ni. Hoppas jag om ni kan se. Ni som sitter längst bak kanske ligger en lite taske till. Om ni inte har kikare. Men kan ni läsa vad som står där lite grann? Det här är ett bra exempel på det här med funktionshinder och funktionsnedsättning. Är det ni som ser dåligt eller jag som har skrivit för liten text? Eller hur? Och då kan man säga att ofta när det gäller personer med funktionsnedsättning så skyller vi på dem. Att, ja, det här beror på att de ser så dåligt. Så det säger jag såklart. Nej, men ser ni inte det här så är det ert problem. Det är ni som ser för dåligt. Eller så kan man tänka sig att det beror på att det helt enkelt är för liten text. Okej, men det här områdena. Och då har vi gjort så här. Det här är gjort för skolan. Men då ser ni att det här är då saker som vi kan tänka oss hänger mer ihop med delaktighet. Och när vi då använder det här formuläret så säger vi att försök hitta ihop med eleven och föräldrarna saker här som är viktiga för den här eleven, som den eleven vill jobba med. Så här säger vi att här finns då det man vill jobba med, det som man sen ska ha mål för. Och sen tittar man på vad klarar då eleven av språk? Och då blir det förklaringar. Det är inte problem. Det är inget problem att inte förstå långa meningar. Det är en förklaring. Det är en förklaring till att det är svårt att hantera en viss situation. Men då innebär det också att det inte är säkert att man blir bättre, att man får högre delaktighet om man förstår längre meningar. Men man kanske förstår längre meningar. Förstår ni skillnaden? Och då tror jag ni skulle behöva bli bättre på att sätta målen här. Och sen leta förklaringar i kommunikativ förmåga och kommunikativa färdigheter.
Och det här är också sånt man kan titta på då om. Och då ser ni här, det har fallit bort där, men här ser ni, det här är koder i ICF. Genom sådana här koder får man ett universellt språk, så att om vi har jobbat i flera olika länder så kan vi sen bara se vilka är koderna här, och då har vi en aning om vad problemen handlar om eller förklaringarna. Så koderna hjälper oss att överföra information mellan olika verksamheter och olika länder, kan man säga. Det här är mer just för att vara säker på att vi tittar. Det är återigen på engelska. Men vad vi tittat på, det här är PE, Physical Education. Idrott och hälsa heter ämnen på svenska. Jag vet inte vad det heter på, ja, i Finland. Vad heter det ämnet? Idrott och hälsa heter det så, som alla skolbarn har. Man springer och spelar fotboll och så gymnastik. Okej. Okay. Och då ingår det också att man ska lära sig om den egna kroppen och sånt här. Lite teori. Vad vi har gjort är att vi har tittat på en massa barn med och utan funktionshinder. Vi har barn med funktionshinder, vi har barn med låga betyg och barn med höga betyg i gymnastiksalen. Och så tittar vi på vad gör de? Och då kan vi se att de här barnen med funktionshinder, de deltar inte lika ofta som de andra barnen i det man gör. Spela fotboll eller vad de nu gör för någonting. Utan de ägnar sig ganska ofta åt att göra någonting annat än alla andra. Vi kan också se att de inte pratar så mycket. Det gör de här. De är höga betyg. De hinner både prata och ägna sig åt jump. Okej? Barnen med funktionshinder har svårt att göra både och. Det blir så att om de ägnar sig åt det de ska, då har de inte tid att prata samtidigt. Det vi pratar om för. Vi kan också se här att barnen med funktionshinder, de pratar mer med läraren. Medan barnen med låga betyg, de pratar jättemycket med kompisar. Det är kanske till och med så att de pratar mer med kompisar än vad de ägnar sig åt gympa. Eller? Vi kan se att barn med funktionshinder oftare befinner sig i en liten grupp tillsammans med läraren. Men sällan befinner sig i att göra saker helt själva. Förstår ni? Och det här är mer för att vi ska se, ja, var befinner sig barnen när de gör olika saker? Och kan vi ändra det? Är det bra att barn eller vuxna, eller som vi också ser ibland, att man pratar mer med personalen, med andra personer med funktionshinder? Är det bra? Eller är det dåligt? Det vet vi inte. Men det är viktigt, därför att om vi nu ska åtgärda det här kan vi tänka oss att vi formulerar ett problem med delaktighet. Vi hittar förklaringar som handlar om kropp, aktivitet och miljö. Och vi har ett mål i delaktighet och så gör vi en metod. Okej? Okay? Vi ska alldeles snart sluta nu, tror jag. Det börjar bli ont med tid. Men det viktiga här är då två saker. Det ena är engagemang och delaktighet, när vi bestämmer oss för vad är egentligen ett problem och så vidare. Att vara med folk hela vägen. Men också sen att vi löser några problem. Ni får det här sen. Det här är ett exempel på hur man kan göra som är gjort för skolbarn. Och då är det så att de här bilderna ligger lösa när personen kommer. Och då kan det vara så att om det är en elev, så har eleven innan fått de här bilderna. Och så har man sagt att de här sakerna kan vi prata om sen för att hitta bra mål för dig. Jag vill att du tittar på dem och funderar på vad som är viktigt för dig. Och sen pratar vi om att det där, det blir rutiner, det där är pengar. Vad gör du på din fritid? Kompisar och annat. Att göra sig förstådd. Lära sig nya saker. Tas till olika ställen. Sömn, ta hand om sig själv. Och sen när den här personen då kommer, så sätter sig läraren, så lägger hon alla bilderna på bordet. Så säger hon, det här var ju många olika saker du kunde prata om. Välj den bild du vill börja prata om, som är viktigast för dig. Och då kan vi stödja
personen i att själv börja där de vill för att identifiera det som är viktigt att jobba vidare. Okej? Ni får nog titta på de andra. Vi har lämnat den här så får ni själva titta på den sen. Det är som vanligt, jag pratar för mycket. Så nu hinner jag aldrig visa alla powerpoints. I gengäld så brukar jag sällan planera så mycket vad jag ska säga när, för att då blir jag så nervös. Alltså om man inte planerar någonting så kan man heller inte glömma bort att säga något, eller hur? Så det är ett bra sätt att skydda sig själv. Så det finns lite mer här om vad man tips och idéer, vad man kan tänka på i olika delar av det här. Okej, har ni med er? Tid är viktigt. Eller hur? Om man inte är där så kan man inte vara engagerad. Och när man väl är där så måste man anpassa hur man gör så att personen har chans att vara delaktig i alla stegen. Från början till genomföra till slut. Okej? Tack! Nu ska jag se om jag klarar av det här. Tack ska du ha. Okej, tack. Och jag måste faktiskt säga att nu ska jag se till att jag pratar i mikrofonen. Att jag tycker du har hunnit ta oss på en språngmarsch genom hela världen nästan. Med spännande undersökningsresultat från olika studier i många olika världsdelar. Och det är också sånt som jag tycker att både upplyser oss.